På resten av programmet tillbaka till Sverige och först nå en premiär. Och denna gången från Mantorp Park med mer än 15 000 tillskure på plats. Premiären i Swedish Touring Car Championships på asfalt. Välkomna till STCC, den svenska motsvarigheten till det brittiska standardvagnsmästerskapet BTCC som gjort Rickard Rydell och Volvo till ett begrepp i den europeiska racervärlden. Premiären 97 går på Mantorp Park, första helgen i maj, solen skiner, 15 000 åskådare, en historisk siffra i svensk banracing. Bevistar de två första racen i STCC, regerande mästare Jan Flash Nilsson. 25 år, jag har ingen aning, vi är så gamla bägge två nu så att det är tillbaks på goda Jurassic Park-tiden. Men jag tänker ju inte släppa honom frivilligt framför mig, inte på vare sig tidkörning eller race. Ja, det här är inte den bilen jag hade förra året, det är en helt ny bil. Och vi gör ingenting med bilen utan den kommer från TWR i England. Och sen så är det ju så att varje bil har ju då sin egen egenhet och varje chaufför har ju sina önskemål på hur den ska vara inställd för att passa den körstil man har då. Det är där det stupar. Jag kör Calvin Burchs bil och han och jag har inte alls samma åsikter om hur en bil ska vara inställd. Nej, det är inte. Det är en bil som jag lånar. Som i stort sett är en utställningsbil. Så det är väl inte kanske det allra bästa heller så. Men vi får bättre grejer här till nästa tävling och sen upp. Till Anderstorp ska vi få ändå bättre. Kan du berätta vad det är för bil du har nu? En Ford Mondeo då, som de åkte med England förra året. Och det är väl... Ja, vad det är egentligen. Okay. Så min bil är nu, den har ju gått på utställning och presskörning här nu då, i höst och i vår här. Va? Så det har ju liksom inte varit några tester eller något gjort med den. Va? Så vi har mycket jobb att få till något sån här nu med inställningar och det, va? För det är ju nytt allting för allihopa, va? Så ja, nu i morse verkar fungera skapligt bra, tack. 6 år sedan han körde banracing sist. Här kommer Opel-föraren Jan Brunstedt, ja, som är lite bättre förberett. Jag hämtade ut min bil från fabriken och fick då möjlighet att starta i andra deltävlingen i BTCC på Silverstone. Och det var en upplevelse att få tävla tillsammans med världens bästa standardbilsförare. Att få känna på de här grabbarna var en upplevelse. Halva gänget är nästan Formel 1-förare och jag har inte kört något Grand Prix än i alla fall. Men det kanske inte kört. En som kanske kan komma dit igen är 18-åringen som ingår i Rydell Junior Team som har Pico Troberg som mentor. Ja, jag har satt som målsättning att jag ska komma mål i alla fall. Jag vill inte bli stående så jag tänker att vi kör tufft men inte... Man kör över sin förmåga och krockar grejer. Det är ju tuffa killar du har runt omkring, mycket erfarenare. Steve Blomqvist och Peggen och Brunstedt. Hur upplever du det? Ja, det är så. De har ju mycket erfarenhet och rutin och sånt. Men man sitter ute i bilen, då tänker man inte att han är mycket mer erfaren. Utan då kör man sitt eget race. Ja, efter lördagens kvalificering så stod Thomas Johansson, fjolårs nummer 2 i STCC, först med sin BMW med 300 hästkrafter. Och nummer 2 är regerande mästare Jan Flash Nilsson med sin Volvo, cirka 290 hästkrafter, med på drivhjul. Och Lotta Johansson, du var ju på plats där och Mantorp, det är väl en skicklig racingbane för de som önskar asfaltracing?
Ja, det här som de just nu är ute på, det är den så kallade dragstrippen som går in i en hårnål och sen så kommer man ner på mål och startrakan. Sen är det då den berömda pariserkurvan som de går in i och sen upp på dragstrippen igen. Och här kommer de nu då och starten går, det är rullande start, alltså masterstart. Och först ut genom kurvan är då Thomas Johansson, tror vi väl i alla fall, i den vita BMW:n där. Och två Flash Nilsson och så tre nykomlingen Mattias Ekström i den svarta Volvon. Och självfølgelig folket mötte upp i ett antal av 15 000. Det var väl ganska unikt i sig själv. Ja, så många har inte varit på Mantorp. Möjligen på någon dragracing-tävling, men inte på banracing. Och här åker vi nu då med Flash Nilsson, som alltså har Thomas Johansson framför sig. Jagar BMW:n där. Upp på dragstrippen, rakan, lång raka. Och de gör det här varvet ungefär på 50-52 sekunder. Det går ganska bra undan med andra ord. Toppfarten anslagsvis. Ja, här är det någon som är på varandra. Ja, det är Mattias Ekström som är på flashen och alltså är förbi här nu. Nykomlingen har kört två dagar i den här bilen innan han sätter sig i första racet och han är redan om flash. Det är bara att notera namnet hans med en gång tydligvis. Ja, precis. Det går jo ganske bra unna med disse bilene. Det er jo ikke all verden man får lov å gjøre med disse touring-bilene, men de er jo nesten fullblås resere. Ja, de her två som Flash Nilsson og som Mattias Ekström kör nu, de er altså preparerade av Tom Walkinshaw TWR, så att de har väl lite extra klös i sig, 290 hästar ungefär. Ja, det er mer än min Volvo har. Ja, jag skulle tro det. Nummer två, alltså Thomas Johansson i BMW:n upp och ner igen då på start- och målrakan. Och så Mattias Ekström, två i den svarta Volvon och så Flash Nilsson, tre. Och så går de ner och in i pariserkurvan igen. Är intressen så stor som det tyder på med 15 000 människor till stede? Det verkar ju så, det verkar ju så. STCC som det då heter har ju fått en uppgång. Banracing har ju varit lite på nedgång i Sverige. Men i och med BTCC och Rickard Rydell naturligtvis så har ju intresset ökat. Och det verkar som det. 15 000 på Mantorp första helgen i maj, det är en jättebra siffra. Och frågan är väl om inte det blir det största evenemanget i år kanske. Beror på vad det här samlar i fortsättningen. Här kommer de ner på start- och målrakan igen då. Thomas Johansson, Mattias Ekström, Flash Nilsson. Och sen har vi Vectran som är Brunstedt. En Vectra till och det är Mäckinen, sen är det Fordarna då, Stig Blomqvist, Bettan Nilsson. Ja, detta med Stig Blomqvist, det är ju ett fenomen inom motorsport, inte bara i Sverige men internationellt. Man har ju hört om detta namnet sedan jag slutat med blöjor, syns jag. Världsmästare i rally, 20 SM-tecken i rallycross, backe och banracing. Men det är ju som sagt, det är 6 år sedan han körde banracing ordentligt, men då vann han också, då tog han SM-tecken. Titta här nu på fighten mellan Mattias Ekström och Flash. Flash hänger precis i hela natt. Flash har ju varit lite krasslig under vintern. Problem med magen och sådär. Och här kommer, nu är de nästan då jämsides. Stötfanger mot stötfanger genom svingarna här. Ja, precis här ska det se ut. Och nu är vi med Flash i bilen. Och här Mattias ser vi precis går framför och försöker. Oj, lite fortsätt där. Men det biter bra när de har rigget bilen ordentligt här, så det är ganska stor fart genom kurvorna här också. Det här är alltså Kelvin Birds fjolårsbil och som Flash sa tidigare, den är inställd för Kelvin och inte riktigt för Flash än, så han har inte hunnit känna in sig riktigt i den här bilen. Nej, det är kanske lättare för han att omställa sig än att ställa om bilen till han. Ja, det blir inte omöjligt. Så. In i hårnålen, ner på start- och målrakan, 25 varv ska köras. Det är första av de två racerna, så det är 6 deltävlingar under åren och en del av dem är dubbeltävlingar precis som det är här. Kommer det ut på upploppssidan alltså. Start och mål. Passerar det akkurat där sån och så är det in i Parisen. Och där försöker Flash gå förbi. Det är många norrmän som har varit på Mantorp på, vet du. Det är liksom stället man drar för att se på. Oj, här går det rätt av. Oj. Mattias Ekström alltså knuffar till Flash Nilsson och där är hans resa slut. Han sitter i räcket och det blev bara skrot kvar av den här bilen. Han kunde inte köra andra tävlingen heller.
kanske att få justerat lite då. Ja, jag skulle tro det. Jag försöker plocka ihop den till Kinnekulle om en och en halv vecka. Och det här. Men BVT tar. Det är Thomas Johansson alltså som leder. Och då har han Mattias Ekström nu då på andra plats. Här är BMW nummer 55, Georg Bakayev, som har varit med länge här. Ja, nu var han inte väldigt mycket med. Nej, han hade för hög fart in i hårnålen. Och det är ju så att när man kommer upp den långa stripa här så fortsätter ju den flera hundra meter till, för det är ju där dragracerna brukar att bränsa ned. Gamla banan också. Ja. Men han kommer på banan igen, så det är Thomas Johansson fortfarande i ledningen då och har ett litet försprång till Mattias Ekström här. Mattias har nog inte riktigt den kraften i bilen än som Thomas har här. Det är en våldsam påkänning för speciellt däckarna här genom svängarna. Ja. Det är ju liksom för att få mest möjligt tryck ned så har de ju riggat bilarna stive. Stig Blomqvist. Här kommer god gamle Stig Blomqvist. Ja, han och hänger med. Och sen har vi Carl Mäckinen som är alltså Brunstedts och han går på Stig här då. Ja. Och där gick motorn på Thomas Johanssons BMW. Det ser blå röken sticker där. Och då... här inser Thomas att det här är ingenting att göra. Han fortsätter rakt fram. Och här är du alltså, där stannar Thomas. Ja, det är trist något sånt när det sker. Trist naturligtvis när man ligger i ledningen på det här sättet. Här är det en till som har bekymringar. Ja, det är alltså Bettan Nilsson, Flash syster, som kör stallkamrat med Stig Blomqvist i Ford i år. Här är då Mattias Ekström i ledningen, 18 år, debutant i STCC, ett varv kvar. Och händer ingenting så kommer han att vinna det här. Sen har vi då veteranen Jan Brunstedt, nummer 4 i den här gulvita Vectran. Ser ju ganska rätt ut, och här är en trist Bettan. Titta på. Oh, hon skulle gärna varit med här väl. Här är då Mattias på väg mot mål. Det ser ut som det är helt grej skuring för han här. Ingen trusler bakfra och han seglar fint och roligt över målet. Fantastiskt va? Nytt körkort, två dagar i bilen, debutant och så vinner han första racet. Jan Brunstedt, tvåa, Opel Vectra. Och där kommer Tredje då Blomqvist, precis före näsan på Carl Mäckinen. Och femma blev faktiskt Anders Söderström som ju är Stigs skyddsling så att säga och som kör stallkamrat med honom i Ford. Det här är något nytt för året. Det är JTCC, Junior Touring Car Championship. Hur gamla är dessa i snitt? 18-24 år. Ja. En satsning från Svenska Bilsportförbundet på juniorer tillsammans med Volvo som har ställt upp med 26 stycken S40. Den nya mellanklassbilen är. Ja, precis. Som, ja, då, det vill säga att här kör de med helt lika bilar. De är helt lika. De är 160-165 hästkrafter. Man har modifierat kamaxlar. Man har naturligtvis säkerhetsutrustning. Man har tävlingsanpassade fjädrar, spoilervinge. Och totalt så kostar den här ungefär 110 000. I Sverige? Ja. Ja, och ja, i Sverige naturligtvis. Men det är naturligtvis någonting som de här unga juniorerna nu kan då satsa på. De får likadana bilar. Det är jämnt, det är roligt och det är ett stort startfält. Och här finns alltså debutanter som praktiskt taget aldrig har kört förut. Kanske lite go-kart på klubbnivå. Men så finns det också några andra då. Pontus Mört som vi ju känner igen som go-kartåkare. Sofia Laspo. Och det här är tätt och roligt. Ja, det är ju alltid sån i såna märkesklasser för det är ju en fantastisk jämnhet. Man ser de ligger ju vid sidan av varandra här och krigar för varje centimeter. Ja. Pontus har ju ett han har ju kört formelbil också. Sofia Laspo har kört Camaro till exempel och det har vi haft i motormagasinet tidigare. Ja. Om disse två du nämnde. Om man vinner det här, vet du vad en av priserna är då? Kanske en sån bil. Man får köra Janne Flash fjolårs Volvo i säsongens sista STCC-lopp. Ja, men det är väl nog att se framåt för disse unge rookies som vi kallar dem. För att sätta sig in i en ordentlig uppsatt racing touring car. Det må väl vara en upplevelse. Första racet vann Jan Lindblom från Borlänge. Tvåa Tobias Andersson, Tommy Lilla, trea Pontus Mört. Och andra racet vann Pontus Mört med Marcus Nyberg och Jens Edeman på andra och tredje plats. Så nu är det dags då för andra omgången av STCC. Flash och Thomas Johansson är borta.
startordningen omvänd för de 10 första bilarna. Det är ganska speciellt, och då vill jag säga att backmarkers-bilarna, de startar först och de allra bästa sist, och de måste ju då förbi dessa här visst de ska ha någon chans till att... Andersson här, nummer 5 i BMW, han var alltså 10 i första racet och då får han starta först, tar ledningen här också. Bettan som vi såg bryta, hon blev ju alltså 9 och hon stod då 2 på griden. Men hon har inte helt klart att behålla den platsen så långt, ser vi. Oj, här händer det saker och ting. Där smäller det, och det är alltså Anders Söderberg, Stigs stallkamrat, som går ihop med Jan Brunstedt i Opel Vectran. Och där går också Lennart Lindqvist in i depå. Och det här får naturligtvis Jan Brunstedt att bli mycket, mycket ledsen, för han fick bryta efter det här. Ja, vi startade då från 9:e startposition och fick en fin start. Lite orolig start först, men lyckades bra i första kurvan. Gick ut på långa raksträckan som 5:e bil, tror jag. Och kör om en av Ford Mondeorna. Vi fortsätter relativt jämsides upp. Jag kör om honom. Jag börjar bromsa. Märker att han bromsar väldigt sent. Och sen vet jag inte vad som händer. Han kör rakt in i sidan på mig. Och tar så illa så att min vänster framhjulsupphängning går sönder, så att jag kan inte fortsätta. Det är olyckligt att såna här saker händer, och jag vill än en gång hävda att jag har sagt det många gånger tidigare, att det här med att vända startordningen är inte speciellt bra. Jag tror inte heller att Söderberg är speciellt glad heller att stå längst fram, för att han får ju så många som kör om sig, och risken för såna här kollisioner och att vi då brakar ut i periferin och vi blir mindre bilar är för stor. Så jag vill rikta en gång en vädjan till Bilsportförbundet att överväga om att ändra på den policyn, att vända på startordningen till att alla 10. Jag förstår att det är av publikskäl man gör det, och det är väl. Vi kör, det här är en show, vi kör för publiken. Men det är också för publiken att det ska vara många bilar på banan. Och det här är en mycket, allt för stor risk för att vi tappar för mycket bilar. Det är säkert en diskussion som kommer till att fortsätta om detta här med oss nu startgriden i andra rese. Men spektakulärt blir det i alla fall för de som önskar kun ren underhållning och inte är så intresserade i motorsport. Ja, visst, det är oerhört roligt för åskådarna med såna här så kallade rövar hit med omvänd startordning. Och här är Mattias Ekström nu då, som fick stå långt, långt bak. Han jagar ju som en dåre för att komma upp i fältet. Ja, det är lite en jobb att ta sig fram upp sån. Väl, nu försvinner det en och annan efterhvert då, men likväl. BMW, gammal räv i svensk banracing, kört DTM faktiskt, stått i pole position i DTM en gång i världen. Ja. Och han kör helt privat i år. DTM är ju borte, ITS är borte med ett handslag, och då blir det väl mer och mer intressant med de nationella klasserna, sånt som det svenska touringcar-mästerskapet här. Kanske kommer det nog efterhvert till Norge också. Det börjar att dyka upp en och annan som kanske börjar att sätta i stand en ordentlig touringcar där också. Vi har ju våra klasser på banracing där förlöpig, men kanske efterhvert så ser vi en nordisk konkurrens. Det kunde varit väldigt moro. Det vore roligt. Mattias Ekström har ju också nu tagit sig förbi Mäckinen då, som är den som är kvar. Här går Peggen Anderssons motor sönder. Mattias Ekström går upp och tar ledningen, och Peggen Andersson får tyvärr gå i depå. Det var väl himla trist. Detta med motorerna som stadig blåses i filler här, det har ju med att de kör på denna banan här, så går det väldigt fort. Det går på topp turtall, alltså topp varvning hela tiden, och belastningen är otrolig på dessa motorerna. Bettan Nilsson. Där blinkas det, och det tyder ju på att det är en viss klar som är förnöjd här. Ja, Mattias tar sin andra seger. Karl Mäckinen är 2. Och Georg Bakajev alltså 3. Bettan Nilsson 4. Och Niklas Danielsson 5. Vinnaren får en liten tur här i en bil à la James Bond. Och det är han väl värt, och vi får gratulera 18-åringen med dubbel seger.